Han har så pömsen. Ja, mysa. Det går så vilt. Så vad var det någonstans då? Oj, vad konstigt. Snacka om att vakna. Oj. Jag är inte nykter. Jag är inte nykter. Inte dubbnykter. Nu kan ni gå upp för nu är han så pass. Det är häftigt, helt utslag innan nu. Ja, precis. Sen ramlar han upp innan han kommer ut ur bilen. Men lite kommer han nog vara idag. Ja. Alltså lite trött för han. Ja, Ni ser han är precis. Ja, precis. Tar du det här, Caroline?